Paul Åkerlund, du är kommunalråd här i Trollhättan. Du smålog lite när vi hörde facket prata. Ja, men jag känner ju igen mycket av argumentationen och den är ju fullt förståelig. Men är det här ett riktigt jobb som Ing-Marie utför? Ja, det är det ju. Det är ett riktigt jobb och det är jobb som behöver göras. Det är ingen snack om det. Problemet är väl lite grann att man tycker, och tycker även vi, att det hade varit önskvärt då att man hade kunnat ersätta på det sätt som vi tidigare hade, typ med plusjobb och annat, där det faktiskt var avtalsenliga löner. Men nu är det ju det systemet vi har att förhålla oss till idag. Det är det som, den möjlighet som finns via Arbetsförmedlingen då. Men det här då, det blir ju ett sätt då för kommunen att få in 230 kronor om dagen för varje fas 3-person som man har i kommunal verksamhet. Och samtidigt då få äldreboendena städade, något som man säger sig inte haft råd med, som undersköterskorna har fått göra tidigare. Var det så här var tänkt, tror du? Det tror jag inte. Alltså, vårat mål det är ju att försöka få människor i en sysselsättning och att man har ett jobb att gå till. För det har ju många andra viktiga och värdefulla aspekter. Men det är inte jobbet det handlar om. Det behöver ju göras. Problembilden kan jag tycka är att man från samhällets sida då, får man säga, att man skulle betala avtalsenliga löner. Det tycker jag har varit fullt befogat. Men det bygger ju mycket också på de statliga medel och annat som finns idag. För att en kommun själv har inte råd att bära hela den här arbetsmarknadspolitiken själv. Utan att det är ju staten som i första hand som det här vilar på. Men skulle du säga att Trollhättans kommun utnyttjar den statliga konstruktionen i och med att ha Ing-Marie på det här äldreboendet? Det tycker jag däremot inte. För att det är ju ändå viktigt också att man människor får någonting och jobba med om man skapar en social tillvaro, en fast punkt och så vidare. Det är betydligt bättre än att gå sysslolös och inte ha någonting att göra. Men återigen, ersättningsnivåerna hade varit önskvärt om man varit annorlunda. Vad finns det för utsikter då? Från facket säger man ju då att om 2 år, eller om 1 år nu, vill vi utvärdera det här. Och med det här vill vi visa att det behövs städare. Kommunen behöver anställa städare på äldreboendena. Är inte det en perfekt jobb här i Trollhättan med mycket lågutbildad arbetskraft som går arbetslös? Jo, men det kan det vara. Men alltså, allting bygger ju på att det finns en total kassa i en kommun. Och ingen hade varit gladare än jag och tror många andra KS-ordföringar i det här landet om staten tänkte om lite grann och kanske ökade bidraget till kommunerna. För det är ju bevisligen så att det finns ett behov här i kommunen, precis som i stort sett alla Sveriges kommuner. Men idag har vi det system vi har och än så länge har det varit mest tal om att sänka skatter och annat för att skapa utrymme då för plånböcker. Men jag tror att vi behöver tänka om hela arbetsmarknadspolitiken. För arbetsuppgifter finns det. Mm. Men det är alltså statliga pengar som ska lösa de kommunala anställningarna? Ja, det är ju så att stor del av kommunernas pengar är ju statliga medel varje år. Och det är ju beroende på vilka bidrag och inte man får. Och jag menar det här med städ, eller som det här egentligen handlar om, äldreomsorgen. Det är ju en sak som bara kommer att växa rent verksamhetsmässigt. Fler och fler blir äldre och människor lever längre. Så det kommer ju behövas mer ekonomiska medel i framtiden. Det kan vi vara ganska övertygade om. Men kan du som kommunalråd här prioritera på något sätt så att det blir städare på äldreboendena? För det kan ju inte vara rimligt att undersköterskorna ska utföra den uppgiften. Vi kan säkert alltid prioritera på olika sätt. Jag tror väl att vi försöker prioritera på det bästa sätt med de medel vi har idag till buds. Det är ju så att det finns en begränsad del pengar och jag tror att vi försöker nyttja dem på det bästa sättet. Men jag tror att för hela Sverige så behöver man kanske ha en annan strategi här framöver. Men också tror jag då när man ska ha arbetsmarknadsåtgärder, som jag tycker är viktigt att säga, att man inte då ska ha det system vi har idag, utan jag förespråkar nog hellre ett system som vi hade tidigare då med så kallade plusjobb, där ersättningen var enligt avtal för det jobb som utförs. Och där man fick riktiga anställningar? Många, många gånger ledde det i sin förlängning till riktiga anställningar, ja. Vad tycker du om fas 3 i stort då? Jag tycker det systemet är jag tycker mindre bra om det, för jag tycker att det har en tendens till att kunna utnyttjas, att människor utför ordinarie arbeten till en lägre ersättning, och det är inget som jag tycker är bra. Men det är väl en följd av de stora skattesänkningar som har gjorts i Sverige. Då får den här typen av system ta stryk. Men är det där vi har hamnat även när det gäller Trollhättans kommun som arbetsgivare? Ja, vi är ju skyldiga att försöka och ge människor arbete och hjälpa till med det, precis som alla andra kommuner. Och det gör vi ju efter bästa förmåga. Och jag tror ju fortfarande är bättre att ha ett arbete att gå till och ha en social umgängeskrets och allt vad det här innebär då.
Men återigen, ersättningsnivåerna tycker jag inte är harmoniserade med det som hade varit önskvärt om vi hade fått råda. Men skulle du säga att Ing-Marie tar ett jobb från någon annan i Trollhättan? Nej, det gör hon inte, utan det är ju någonting som man försöker utöka verksamheten med och nyttja till något för samhället bra, för Ing-Marie bra och alla andra som då är det. Men återigen, ersättningsnivåerna hade jag ju sett att man är följt av avtal som finns.